olika dämpare, och framförallt det jag tänkte visa här, det är ju på våra olika modeller hur det kan påverka balanspunkten på vapnet. Nu har jag lagt upp ett vapen här, ett hyfsat standardvapen, när man ser liksom att den ligger och väger någonstans en bit framför patronläget. Den här punkten förändras ju väldigt mycket beroende på vilken typ av ljuddämpare jag monterar här. Jag säger att vi väljer en tystare dämpare som blir med längre frontdel. Det kommer ju att påverka vikten mera framåt så att vapnet blir lite mer framtungt. Så tävlingsskyttar har ju använt det här med pipvikter och kolvvikter och så vidare under så länge som det har funnits sportskytte. Den har liksom optimerat vapnet för sin egen känsla. En del gillar lite mera vikt fram, och sen finns det ju viktbegränsningar i olika klasser. Men just det här att man hittar en balans där man känner att det här skjuter jag bra med. Jag vet själv där jag gick ifrån en 56 cm pipa till 51 med samma dämpare, så hade jag jättesvårt att få till skyttet igen. Det tog en hel sommar egentligen innan jag kände mig bekväm med vapnet. Och det är ju generellt, kan man väl säga, ett lätt vapen som framförallt är kompositstock med ihål bak till. Den är ju redan från början lite framtung. Så en dämpare där kommer ju att påverka mer åt det hållet. Samtidigt har man lagt ner och köpt så att du till exempel har en justerbar kolvkam eller någonting eller en träkolv, så har du ju kanske lite bakvikt i vapnet. Då kanske det här måste man helt enkelt känna sig för, och det är därför vi har så duktiga återförsäljare där man nästan kan ta med sitt eget vapen, komma in och känna hur det känns inne i bunkern på, ja men det här tror jag att jag skulle kunna trivas med. Sen har vi ju då, det vi fokuserar på hos oss då, det är ju den här korta förlängningen på dämparen. Och den spelar ju in väldigt mycket då du ska bära vapnet, alltså på axeln och så vidare, för att du kanske hittar en bra balans med en lång dämpare, alltså som bygger på lite grann och som blir lite framtung. Det kommer att generera att den blir svår att bära i axelremmen. Den vill ju tippa baklänges eller framlänges och bli lite ovantung så att säga. Här finns det ju hur mycket möjligheter, och framförallt de X-serien där man kan kombinera den kortaste bakdelen till den längsta bakdelen, för fronterna är ju de samma. 108-fronten är ju samma på XS, X och XE. Och 149 är också samma front till alla tre. Så att där kan man ju kombinera, för viktskillnaden är inte jättestor, och den vikten kommer ju in på pipan, så att ja okej, en stor dämpare blir lite tyngre. Men det är inte säkert att den påverkar balansen jättemycket. Och samtidigt så levererar ju den större dämparen både bättre rekylsänkning och framförallt bättre ljuddämpning också. Med lite förbehåll, så det är ju en klen kaliber genererar kanske inte alltid bättre i en jättestor förpackning. Vad är viktigast? Lågvikt eller rätt viktfördelning? Ja, där är det ju som vanligt så är det en enkel fråga, men det är inte så jätteenkelt svar. Lågvikt, det skulle jag nog föredra om jag går mycket med vapnet och transporterar under långa sträckor. Rätt viktfördelning, om jag liksom, det är ju mer en känsla då du ska skjuta. Att det här känns jättebra, jag får till en bra rörelse i vapnet, det känns stabilt. Extremt låg vikt, det får man nog vänja sig med. Liksom om du har ett extremt lätt vapen och en extremt lätt dämpare, så kommer du att uppleva högre rekyl, det kommer att bli vispigare. Men det är ju fasen så mycket bekvämare att bära under en mils vandring. Så att jag tar nog någonting mitt emellan där. Hyfsat låg vikt. Jag har själv en magnumbössa som väger under 4 kilo. Men den fick jag lära mig att skjuta med helt enkelt.